Alltså rätt som helst så kommer de en och sen kommer de en till. Eller kommer de en. Så var det ett stort gäng sen. Ja, visst. Men jag vet, du har andra tankar också om att det är ingen slump att du och jag sitter här och pratar nu eller att vi träffas. Nej. På stan. Nej. Är det förutbestämt? Nej, men att vi har ju levt innan i en massa inkarnationer. Ja, det är ju sådana som har varit munkar och de har varit, ja, jag har ju spelat en hel del i andra inkarnationer. Du har haft med dig det hela tiden? Ja, det är egentligen det man har med sig. Det sen man föds sin familj som spelar, det blir som man kan spela sen också. Jag har inte spelat sånt som jag ska säga rejält, eller jag har inte lärt mig. Det har du haft med dig från tidigare, menar du? Ja, men att jag har ju tidigare har jag studerat musik också. Då kom där en till mig som ville träffa en i Husqvarna. Och det var en djup människa. Ja, jag skulle dansa. Ja, vi satt med en massa tjejer runt ett bord. Det var ju helt naturligt. Jag gjorde dem. Men att jag gick bort till en som satt med ryggen emot mig. Jag kunde inte begripa varför. Ja, sa hon, jag visste att du skulle komma. Det ändrar ju på mycket som hon. Sen började de prata om allting. Och då började du tänka ja, lite annorlunda då, också? Då fick jag. Då hade jag redan. Jag hade ju börjat med det här. Men hon sa, du ska akta för mig för en läxa. Det är inte sant. Vi pratade lite förut om naturen och så. Och jag frågade dig om du tror att människor som lever nära naturen får öppnare sinnen. Ja, det får de nog i alla fall. Ja. Det. Naturen är viktig, ja, tror ja. Jag. Naturen pratar ju själv. Det är som jag säger att hela jorden pratar också. Allting. Eller som inte pratar med munnen i tanken och pratar in i huvudet. Ja, Åke, UFO Gustafsson. Uh-huh. Vi sitter här nu i Torpa socken, Östergötland. Och det är den 6 maj. Uh-huh. Och våren håller på lite smått och gör sitt intåg med sippor, blåsippor och vitsippor. Och vi hör bakom oss en brusande bäck. Ja. Det är, vi befinner oss alltså vid Råskvarn. Och jag såg på skylten där nere vid vägen, där vägen tog slut, att bonden här på gården 1761 anhöll han att få anlägga en kvarn. Ja, så gammal är det. Vi börjar med 200-230 år alltså ungefär. Ja. Och när vi säger ordet kvarn så tänkte jag på när vi åkte ut tillsammans hit med Mats Olof i bilen. Ja. Så nämnde du att din morfar var mjölnare nere i Halland. Och då säger jag, min farfar var mjölnare uppe i Närke. Och även i Sörmland alltså. Oj då. Så det har vi lite gemensamt. Ja, gemensamt. Inte bara naturkänslan utan lite andra saker. Ja, just det. Historiskt. Det rör sig om högre rymder det här. Även om det är på jorden. Ja. Rymden är ju på jorden också. Har du sysslat med sådana här tankar och nedskriverier tidigare? Ja, det är egentligen på senare år som jag har kommit igång, för jag har inte trott på mig själv att jag kan skriva. Jag än idag kallar jag inte för dikter, utan jag kallar för mina tankar. Så kallar det att jag vet, det ska kanske skrivas på visst sätt, men folk tycker om mina dikter och då vill jag fortsätta då.
Ja, det är ju innehållet som är det. Ja, det är, jag tänker på innehållet då. Alltså, ja, sen kan man ju formulera på många olika sätt. Yes. Det för oss ju ut i den oändliga rymden det där också. Ja, det är alltså, tänker jag väldigt mycket på hur vi hör ihop med allting. För det här med planeten här, det är alltså en viss tid vi är här. För mig är det alltså så att vi är här just nu. Jag hörde förresten idag alltså i den här morgon, vad heter det, programmet de har. Och de hade någonting som heter Vad är meningen med livet? Var det morgondagen? Nej, vad heter den här morgonkaffet? Nej, inte kaféet, utan jag hade spelat roll. Men det, och då var det en som blev en religionsforskare med, alltså, om mening med livet. Ja. Mm. Och jag menar, för mig, mening med livet. Svaret är ju faktiskt att vi upplever och vi bara är alltså. I alla evighetens tider alltså, för det är liksom meningen med detta att vi hela tiden upplever i alla sfärer alltså. Det är en liten gnista som har tagit form av en människa. Ja visst, ja visst. Så att allting är den lilla blomman du visar mig till exempel, det är en väldigt stor mening i den. Ja. Och det är alltså då alltså folk som inte ser de här små blommorna till exempel. Det ska vara lite större så man kan ta på dem då. Alltså. Men när går man då närmare en sån där liten blomma så är den ju fullständigt fantastisk. Alltså den, det är hur mycket som helst i den. Det är mening med liv det. Det är någonting av, som forskare nu kallar mikrokosmos. Ja, man går ner till och med atomen och tittar hur den ser ut. Ja, just det. Mm. Med elektronmikroskopen. Ja, visst. Och det alltså, tror jag att med att man, om man med tanken alltså förflyttar sig till en mindre sak alltså, och ställer sig och beskådar den i samma storlek som den lilla grejen, då ser man ju faktiskt någonting helt annat då. Mm. Och så långt som man helst, man kan gå in i mikrokosmos så är allting lika fulländat. Ja. Hur länge som helst. Alltså det där är ju inte nya tankar vi har. Om vi tänker på våra förfäder, gudarna, Odin, Thor och Frej, de hade ju en kvick grabb som de skickade bud med, han hette Tjalve. Ja, just det. Och han sprang fort som tanken. Ja, just det. Det är sak samma. Det är den saken där. Och tanken är ju alltså en materia, för mig är det en materia som är så fin så att vi kan inte mäta den på det viset. Sett, men den går fortare än elektriciteten. Ja, det är rätt. Rätt intressant, för att det sägs alltid att ljuset är den högsta hastigheten alltså. Ja, och jag menar det att det är inte den högsta hastigheten, för då, det bygger på att bara på våra begränsningar, för att jag menar som så att universum kan inte ha något slut och ingenting kan ha något slut eller början, och då kan inte hastigheten heller ha något slut, så att den kan det finns ingen ände på hur snabbt allting kan bli. Till och med tanken kan gå sakta kanske då. Alltså. Ja. Och ändå händer allt detta inom vårt huvud. Ja visst. Har ingen med rymd att göra, utan här inne har vi. Ja, allt händer just nu. Alltså. Ja, så det. Ja. Ja, just det, alltså här vi sitter nu till exempel. Så med våra fysiska ögon ser vi trä och stenar och allting som vi tycker det är bara rent materialistiska grejer. När träna det växer upp och det kan vi hugga ner och det är, ja, kanske har ett visst värde i pengar. Men för mig är då trä alltså ett levande väsen helt enkelt. Som jag kan garantera står och lyssnar på våra tankar, som kan känna våra tankar nu. Alltså. Mm, ja. Som är väldigt glada. Det finns fullt av väsen runt omkring som inte vi ser, som är väldigt intresserade av vad vi sitter och pratar om nu. Alltså. Mm. De blir väldigt glada för detta. Ja, det är vår kontakt med naturen. Ja, visst. Jag kommer att tänka på en forskare, en amerikan eller engelsman, som han kommer jag inte ihåg, som vistade sin tid nere i Afrika bland folk som ju dyrkade, dessa naturmänniskor, dyrkade träden. Ja, och han behövde inte leva så värst länge, för han kände att han behövde gå och krama träden. Ja, just. Det är sådana tankar som du odlar inom dig, förstår jag. Ja, alltså jag menar alltså träden, de står närmare alltså
vi kan säga alltså Gud på något vis, alltså att Gud är ju sånt här ord som vi har missbrukat väldigt mycket, alltså det kan ju bli till så mycket det där, men jag kan till och med utveckla det ordet också. Gud för mig är allt detta vi ser i det, både det grova och det allra fina som inte vi ser. Allt detta är ett levande väsen som vi sitter i nu, alltså, och är fullständig kärlek när vi börjar förstå detta.